Vill man bli en bra bandyspelare idag så är det ju en fördel om man går ett bandygymnasium. Så är det ju. Och den helheten och det upplägget som vi har här i Uppsala tycker jag är fantastiskt. Nu är jag ju lite färgad, men man önskar ju ibland att man fick vara 16 igen och börja gå på gymnasiet. Så. Vi jobbar ju individuellt med de här, eller jag jobbar individuellt med de här. Man är på isen, vi jobbar tekniskt, taktiskt. Så har vi den fysiska delen som vi jobbar i nya arenan här nu. Och så får de hjälp med allt med från kost till psykologi, träningslära. Så de har hela paketet. Hur ser en vecka ut på bandygymnasiet för eleverna som går här? Ja, det är ju helt olika, för de verkar ju också i en hel del olika lag. Så de har lite olika belastning. Så vi anpassar, eller jag anpassar ju belastningen beroende på vilken belastning de har. Så. Men vi har ju tid varje dag på förmiddagarna. De börjar ju skolan igen 10.30. Men vi har ju ispass som startar 8 på morgonen. Och fyspasserna startar 7.30. Jag är 17 år och går andra året på bandygymnasiet på Celsius. Hur länge har du spelat bandy? Sen jag var 5 år. Och vilken klubb spelar du i? Jag började spela med Uppsala Boys, men sen har det varit Sirius hela tiden. Hur känns det att starta dagarna med ett ispass? Jo, det är jätteskönt att komma upp på morgonen och ja, det är kul att träna så. Vad är det du tycker är så bra med bandygymnasiet? Jo, men det är att man får bra träningsmöjligheter och ja, få träna och kombinera skola på ett bra sätt. Ja, det är tredje året nu så ja, det känns hur bra som helst ända sedan början. Det är väldigt bra möjligheter med hallen här och allting. Det känns skitbra. Jag kommer från Gustavsberg. Har spelat bandy, det är väl mitt tredje år tror jag. Innan dess så spelade jag hockey sen hockeyskolan. Så andra året på Celsius, så det känns skitbra. Hur trivs du här i Uppsala och främst då på bandygymnasiet? Jag trivs jättebra faktiskt. Skönt att bo själv, kan ta hand om sig själv och ja, göra lite vad man vill när man inte spelar bandy också. Vi har ju många som har tagit sig till elitserien också. Elitserien och svenskan. I dagens A-trupp så är det ju många som har gått på bandygym här innan. Johan Jansson Hydling bland annat och Ludde, alltså Ludde målvakten, och sen har vi ju 97-erna som är med och Tobias Engstrand och så det är många som har gått, och så har vi Gustav nu som gick till Hammarby som har gått här i 3 år, så det är ju många som har gått här. Det är det ju.